Gustav, seger mot Leksand. Du gör ditt första mål i Frölunda. Hur var det? Det var kul. Det var skönt att den hann gå in innan det var slut också. Det var på håret. Så. Men det var bra pass av tjej, så det var kul att göra första. Plåster på näsan, vad hände där? Det var ju precis innan när vi fick 5-3 där, så fick jag väl en smäll. Det var väl visir kanske som åkte ner. Men det var ju skönt att göra mål direkt efter i alla fall. Lite grinig match idag. Hur var det att möta Leksand? Ja, men det var grinigt var det väl. Det var mycket närkamper och lite hafsigt spel, så ganska mycket slarv. Så det var väl ingen höjda match direkt, men skönt att vinna och vi står upp bra för varann, så det var skönt. Tredje matchen på försäsongen. Hur känns kroppen? Hur känns ditt spel? Ja, helt okej tycker jag. Idag var det väl sådär. Jag måste väl upp lite, men det brukar vara så på försäsongen också. Man blandar och ger lite, så man börjar väl komma in lite mer i grejen i alla fall för varje match, och hoppas att det blir bättre och bättre. Kan vi förvänta oss fler mål av dig? Ja, hoppas det. Ja. Tack så bra. Tack.